Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom finns det bilder, det finns ordlister och 2 frågor till varje nyhet. Och ni hittar rätt svar på frågorna under filmen i filmbeskrivningen. Dessutom har ni också undertexter på svenska eller undertexter på ert hemspråk. Dagens första nyhet har rubriken Många lögner om socialtjänsten. Och en lögn, det är ljuga, är verb och en lögn är substantiv. Lögner, många, plural. Men först ordlistan. Dokumentär, det är en film eller ett program som visar verkliga händelser och personer. Socialtjänsten är en myndighet i Sverige som hjälper barn och vuxna som har det svårt. Anklagelser, det är när någon säger att en annan person eller en myndighet eller organisation har gjort något fel. Huvudkontor, det är den viktigaste platsen där ett företag eller en organisation styrs från. En hotbild, det är en risk eller en fara för att något allvarligt ska hända. Okej, här kommer första nyheten. Al Jazeera, en arabisk nyhetskanal med sitt huvudkontor i Qatar, gör nyheter på engelska. Nu har de gjort en ny dokumentär som handlar om föräldrar i olika länder som har förlorat rätten att ta hand om sina barn. Myndigheter i dessa länder har beslutat att ta barnen från föräldrarna. I dokumentären medverkar också familjer från Sverige som de här familjerna påstår att socialtjänsten har kidnappat, alltså tagit med våld utan att säga, att de har kidnappat deras barn. Men detta stämmer inte enligt Sveriges Television. Det är inte första gången som sådana anklagelser riktas mot svensk socialtjänst. För 3 år sedan spreds också falska rykten, alltså inte sant, falska uppgifter på sajter, sociala medier och filmer där det påstods att socialtjänsten tar muslimska barn. Sveriges statsminister Ulf Kristersson menar att dessa lögner kan vara skadliga för Sverige. Han varnar för att det kan leda till ökad hotbild, alltså större hot, både mot Sverige som land och också mot anställda inom socialtjänsten. Han menar att Sverige kan få fler terroristhot när de här falska nyheterna sprids. Vad har ni hört om detta? Tycker ni att det är rätt information eller fel information? Jag kan säga att socialtjänsten inte kidnappar barn. De hjälper barn i familjer där till exempel föräldrarna har problem med missbruk eller droger eller de slår. Och då får barnen bo på en speciell plats tills situationen i familjen är normal och säker och bra och trygg för barnen igen. Okej. Frågor till nyheten. Vad påstår familjerna från Sverige i Al Jazeeras dokumentär? Och nummer 2.
Varför anser Ulf Kristersson att dessa anklagelser är farliga för Sverige? Ni hittar rätt svar under filmen. Då går vi vidare till vår andra nyhet som har rubriken En dag för alla pappor. Ordlistan fira betyder att uppmärksamma något speciellt, ofta med en fest eller uppskattning. Tradition, något som människor brukar göra vid en viss tid, ofta varje år. Hedra, det är att visa respekt eller visa uppskattning. Uppmärksamma, lite samma sak. Att lägga märke till och visa att något eller någon är viktig. Infalla, det är när en händelse sker på ett visst datum. Då kommer nyheten här. I Sverige firas Fars dag den andra söndagen i november i år. Eller i november. Och i år infaller den dagen den 10 november. Så det var nu i söndags. Fars dag är en dag då man uppmärksammar och firar alla pappor. Och traditionen finns i många länder. Fars dag började firas i USA för över 100 år sedan. Det var en kvinna vid namn Sonora Smart Dodd som ville hedra sin pappa. Hennes mamma hade gått bort. Det betyder hon hade dött. Och pappan tog hand om familjens 6 barn. Okej? Så småningom kom Fars dag även till Sverige. Butiker, affärer ville göra dagen populär eftersom de kunde sälja fler presenter. Mors dag, alltså mammas dag, far är ett gammalt ord för pappa och mor är ett gammalt ord för mamma. Så mors dag är en liknande dag för att fira mammor. Och det firas på våren, den sista söndagen i maj. Här kommer 2 frågor till nyheten. Vem var Sonora Smart Dodd och varför ville hon fira sin pappa? Nummer 4. Varför ville butiker i Sverige göra Fars dag mer populär? Och innan vi lyssnar på den tredje och sista nyheten har jag en positiv nyhet. Det är att min studieplanerare är klar. Den kostar 119 kronor och den har en massa grammatikregler, grammatikövningar, studietekniktips, 21 skrivuppgifter, språkutmaningar, 8 textmallar och 8 exempeltexter. Plus en massa andra viktiga resurser. Du kan klicka uppe på kortet här uppe eller har du länken under filmen också för att komma till webbshoppen och för att köpa min studieplanerare. Vi går vidare till den tredje nyheten som har rubriken Film om viktiga yrken. Och ordlistan har vi omsorg. Det betyder att ta hand om och hjälpa andra människor. Särskilt barn, äldre eller sjuka människor. Daglig verksamhet, det är en plats där personer med funktionsnedsättningar får stöd och aktiviteter på dagtid. Premiär, det är när en film visas för första gången för publiken. Gruppboende, det är ett boende där personer med särskilda behov bor tillsammans och får stöd. Stressig, något som gör att man känner sig pressad och stressad. Utbränd betyder
att en person har jobbat eller stressat så mycket under en lång tid att kroppen och hjärnan inte orkar mer. Man blir sjuk, man kan inte koncentrera sig. Okej, här kommer nyheten. Många i Sverige arbetar med att ta hand om andra människor. Och en stor del av dessa yrken har kvinnor. Arbetsplatserna kan vara förskolor, daglig verksamhet, hemtjänst, gruppboende eller äldreboende. Om dessa personer skulle stanna hemma och inte gå till jobbet skulle det påverka många andra yrkesgrupper. Då skulle många andra inte kunna utföra sina egna jobb. Till exempel, vem skulle då ta hand om deras barn eller deras äldre släktingar? Det skulle skapa en stor oreda i samhället. Och detta är något alla är medvetna om. Trots att dessa yrken är så viktiga och betydelsefulla har många som arbetar inom omsorgsliknande jobb låga löner. Arbetsuppgifterna är ofta fysiskt och psykiskt krävande. Vilket gör att många kvinnor inom dessa yrken blir sjukskrivna och utbrända. Många omsorgsarbetare har protesterat för att förbättra sina arbetsförhållanden, men det sker väldigt få förändringar. Nils Petter, en svensk filmare, har nu gjort en film om dessa yrken. Han har följt personer som jobbar inom omsorg under flera år. Och 2 av dessa personer är hans egna föräldrar. Filmen heter Det omätbara, utan omsorg stannar allt. Det är en hyllning till alla som arbetar med att hjälpa andra och visar hur viktigt deras arbetsinsatser är. Filmen har både sorgliga och glada stunder och fungerar som en påminnelse om vikten av omsorgsyrken. Många tycker att filmen borde ses av alla, speciellt politiker. Filmen hade nyligen premiär på bio och visas nu på över 120 biografer i Sverige. Kanske tänker ni se filmen, gå på bio med hela familjen, kanske inte för barnen, men absolut tror jag det kan vara en sevärd film. Nu kommer vi till frågorna och då har vi: vad skulle hända om alla som jobbade med omsorgsyrken stannade hemma från jobbet? Och sista frågan: varför blir många som jobbar inom dessa yrken sjukskrivna och utbrända? Ni hittar rätt svar under filmen i filmbeskrivningen. Tack för att ni tittade. Vi ses i nästa nyhet.